En pojke född för 90 år sedan. I en småstad, i en vanlig familj. Inget märkligt med det. Men han är en av mycket få svenskar som blivit världsberömd och nog den enda svenska fotograf vars bilder nästan alla har sett. Lars-Olof Lennart Nilsson. Han är den svenska fotograf som har tagit flest bilder av kungafamiljen och flest bilder av foster. Han har fotograferat sin tids kända och sin tids okända människor. Hundratusentals bilder, utställningar, ett dussin böcker sålda i miljoner exemplar, filmer, reportage i allt från lokaltidningar till Life Magazine, hedersdoktor flera gånger om och massor med priser. En bildskapare, en av 1900-talets stora. Det här är berättelsen om hur en fotograf blir till. Ett långt liv. 75 år har gått sedan han sålde sin första bild. Det kan behövas några fakta för att få ordning på livsresan. Född 1922. Uppväxt i Mariefred, Strängnäs, Södertälje och Stockholm. Redan som 12-åring visste Lennart att han ville bli fotograf. Så fanns också tre fotograferande herrar omkring honom. Fadern med sina två bröder. Foto och teknik i alla former fascinerar pojken Lennart. Och så naturen förstås. Ett annat årtal. 1938. Det var då tonåringen som flyttade till Stockholm sålde sin första bild till en dagstidning. En kullvält bil som han råkat gå förbi med kameran i handen. En jägare på jakt efter bilder. Sedan följer 25 år som frilansande fotograf för veckotidningar, bildtidningar och dagspress. Han fotograferar skådespelare och politiker. Ja, sådana som vi nu kallar kändisar. Men han jagar dem inte med kameran som en paparazzo. Han blir deras vän. Han gör också långa bildserier som skildrar olika yrkesgrupper. Likt vår tids producenter av dokusåpor som gillar att visa ambulansförare och poliser så följer Lennart anställda vid järnvägen, en barnmorska eller frälsningssoldater. Skillnaden är att han på något sätt lyckas göra konst av vilket uppdrag som helst. Han är besatt av att ta den perfekta bilden. Han får aldrig nog. På ett enda uppdrag kan han ta tusentals bilder. Allt hänger ihop. Det blir en livsresa med många stationer. En resa i den yttre världen och en resa i den inre. Nu börjar vi. Mikael! Okej. Kom igen. Ja. Det är bara spännande bilder. Det ska alltid vara så snabb. Nu kan du titta lite grann på för bilden är bara ett halvt år som farsan har tagit. Det måste vara den första bilden på dig. Sex månader. På glasplåt. Min pappas stora hobby det var att fotografera med stor kamera, knivskarpa bilder. Så det var hans stora hobby. Gjorde han framkallning och kopiering och sånt där själv? Ja, han gjorde allting själv. Du tittar själv lite skeptiskt på världen där. Farsan håller på. Farsan regisserar då. Okej.